Hej! Jag heter Jonas Kiviranta och jag är Sannfinländsk kandidat i kommunalvalet här i Tammerfors. Jag återvände till Tammerfors efter att ha bott i nästan 14 år både utomlands och i huvudstadsregionen för att trots sina utmaningar är Tammerfors ett fantastiskt ställe och detta är mitt hem. För att kunna lösa det kvarstående problem har jag tre förslag. Stan ska fokusera på sina kärnuppdrag. Politikernas roll är att fixa det grundläggande, kostnadseffektivt och sen låta medborgarna föra sina liv fritt. På det här sättet kan vi även undvika skuldhögarna och oändliga skattehöjningar. Tammerfors behöver mer kreativ problemlösning istället för onödiga motsättningar. Till exempel ryms både cyklar och bilar här i stadskärnan och skollunchens miljöpåverkan kan minimeras genom att låta barnen själva påverka lunchens innehåll för att minimera matsvinn och maximera nöjdhet. Jag skulle även vilja erbjuda mina kunskaper inom teknologi för att främja dess utnyttjande här i Tammerfors. Vi skulle kunna till exempel lösa nedskräpningsproblemet här i Tammerfors med hjälp av smartare roskisar eller främja vackrare och mer hållbart byggande med hjälp av trä som råvara. Det var här i Finlaysonfabriken där den allra första glödlampan i hela Norden tändes på 1800-talet. Och jag är säker på att med er hjälp kan Tammerfors även i framtiden vara i framkanten av att utnyttja teknologi för att förbättra tammerforsarnas liv. Mitt namn är alltså Jonas Kiviranta och min politik är lösningar först.